början. Bättre mer. Jävlar vilken Fan fan. vad vaken du blev, Jeff. Fan, det här blir Kom bara så. Nej. Nu tycker jag det går. Jag står nog och snittar faktiskt. Vad är Johan? Kolla. Nej, taxichauffören är ju där. Taxichauffören står ju där. Ja, han var min där. Kolla ut. Han tänker bara säga autobromsning. Va? Oj, vad är vi? Oj, vad är vi? Var är vi någonstans? Adam, var är vi? Ja, det är kanske till det. Vad sa du? Yes, var är vi? Nej? Var är vi? Jag tar av Göteborg. Frölunda, Västra, Kvinning. Någonstans. Veta mer, vad ska jag göra med den? Alla killar. Men nog om dig. Kolla på skärmen. Mitt namn är Sommarlov. Jag gjorde ett jävligt intressant arbete en gång. Det var ju... Jag delade upp halva klassen i Kalla och den andra halvan i kriget då. Och sen utkämpades lite strider, så här, dagbok och lite alltså, egna slagsmål på skolgården. Och jag kom ju ganska snabbt fram till att kriget vann ju och de fick ju sitt slutbetyg ganska mycket bättre än